Idag ska vi lyfta ner rotorn då, som är en del av generatorn då, som alstrar strömmen. Så att vi ska göra ett lyft på 200 ton idag. Jag ska lyfta ner den på, med en luftspalt på 15 mm ungefär. Så att det är mycket folk på plats för att bevaka det här och se till att det går bra med lyftet. Storfinforsen kraftverk, det är ju Sveriges största betongdamm. Vi producerar ungefär 500 GWh per år, vilket motsvarar ungefär 100 000 villor då, kan man säga. Och efter den här upprustningen vi gör nu då, så får vi ut ungefär 10 GWh extra då, per år. Innan då, så gjorde vi ett modellprov då. Man kör laboratoriemiljö då, och testar fram olika turbinprofiler då, så att man får rätt prestanda då. Kan ju även göra det via datorer, men det här är ju ett säkrare sätt att prova sig fram i labbmiljöer. Det är ju väldigt viktigt att axlarna är i lod och i uppriktade nu då, så att turbinen står ju exakt i lod och ingenting får ju flytta på sig nu då när man ska till att koppla ihop axlarna. Så därför har de ju mätt in det noggrant. Det är ju tiondels millimeter som det ska vara inom tolerans då. Vi planerar att vara klar med projektet i december och inför de kalla vintermånaderna när det behövs el som mest.